Energy. Hit music only. God morgon, Roger, Titti, Ola, det är vi som är vakna med Energy. Ja, han är här nu, vår Energy-kompis, Farao! Ja, vad var det som hände på ICA i helgen? Jag har ju en besatthet av flygplan och av mataffärer. Och då gillar jag ju framförallt till exempel ICA Supermarket. Det är mycket mer convenient för mig att gå på när ICA:t. Men jag är den som åker långa vägen till ICA Lindhagen, alltså ICA Supermarket. För jag älskar... En stor ICA. Ja, stormarknader. Nej, förlåt, är inte det ICA Maxi? Är det till och med ICA Maxi? Jag tror det. ICA Maxi stormarknad. Det är den största ICA-butiken. Där säljer de nästan kläder. Ja, de säljer kläder. Det är typ kläder. Och sen så man kanske köpa snöskyfflar och allt möjligt. Bara för objektivitetens skull så ska vi säga att det finns även Coop Forum. Ja, men jag är mer en ICA Maxi-kille. Han vägrar jämna ut det där. Utan nu. And there is one reason and one reason only för det. Och den killen jobbar i kundtjänst. Inte de här röda grejerna de har på sig. För De är beige. Och de är ganska liksom förlåtande på ett sätt som är lite trist för mig. Alltså det är väldigt rimligt. Ja, och grejen är att jag älskar ju då att gå runt där och ta god tid på mig, du vet, så här. Och då är fruktdisken, när jag i sedvanlig ordning står som man gör och klämmer lite på en avokado, då ser jag ett gammalt KK. Alltså en gammal KK-titti, det är en person som man har träffat vid flertal tillfällen och utbytt kärleksakter med varandra utan att det varit andra känslor involverat. K står alltså för kärleksakt. Kärlekskompis. Puss, puss, klapp, klapp. Inte mer än prat, hej då. Och vi har träffats i ungefär 3-4 år. On and off. Och nu var det länge sedan sist. Men det är som att han ser mig, jag ser honom. Och där står jag klämmer på en avokado. Och du vet, och man vet ju att det finns en outtalad, för titta, i det här kärlekskompisförhållandet så ska man också inte prata i fully daylight. Utan man pratar less conversation, a little more action. Men det är ändå som att han ser mig och tar in mig på sätt som jag blir lite oj. Och jag tar in honom och är såhär, förlåt, jobbar den här människan på ICA? Nej, det här är en vanlig konsument. Men du, det här har ni ju något gemensamt som ni kanske kan bygga en riktig relation på. Ni tycker om stormarknad. Wait and see, Titti Schultz. Wait and see. För när jag ser honom och jag blir så in a split second, ska jag gå framläge? Han liksom tar in mig verkligen. Så jag liksom lägger ner min avokado, går mot honom, och precis när jag börjar närma honom korsas min väg av vad jag skulle uppskatta var kanske en 3-4-årig tjej som bara, pappa, och jag bara, nej. Och han bara, och han ger mig den här, förlåt, blicken, eller jag borde ha sagt något. Och så kommer en tjej som bara, ska vi ha tortillachips eller mjuka tacoskal till honom? Hans, och jag bara, dotter. Nej, det kommer en fru. Ja. Kolla här, kolla. Alltså du vet, ICA, connecting people. Jag kände bara så här. Men visste du att din kärleksaktskompis var gift med barn? Nej. Nej, det visste jag inte. Men det fick jag ju reda på det här sättet. Och du vet det, actor som jag är, så fortsatte jag bara klämma. Stint klämma på avokadon. But I cap my ass. Men ni har inte setts efter det här? Nej, gud. Vi har inte hört ingenting. Nu är det nedlagt. Ja, men jag tror inte att det är läge för mig. Kul att se dig på ICA. Two is a couple, three is a party. Du föreslår det. Är det här vanligt att man experimenterar på det här sättet? Upplever du? Alltså... Ja, det upplever jag. Men då vet man i regel om det. Alltså, då vet jag i regel som testperson om att... Förlåt. Ingenting förvånar mig längre när det gäller dig, Farao. Så att jag känner sådär att, ja, jag vet inte. Vet du vad jag sitter och funderar på? Det mänskliga förfallet. Nej. Varför står du och klämmer på avokados? Är du en sån? Ja, men vad? Står du och klämmer sönder dem? Nej, klämmer sönder dem gör jag inte, Roger. Jag känner att de är mjuka. Ja, man får göra en försiktig touch. I min ICA-butik, där har de satt upp en skylt. Så här, kläm inte för länge på oss. Eller, det står någonting... Är det när de tycker att någon har liksom stått och verkat fått ut bara, den står också på flygplatsen i Thailand när alla svenska bögar kommer dit. Kläm inte för länge på oss. Det var det som hände i fruktdisken. Du kanske är helt avtrubbad, men jag sa att jag fick leta haka nere på bordskanten. Ja, men det var lite märkligt. Hissnande historia. Ja, hissnande. Det är inte som att det inte hänt förut, men som Ola frågade, så usually så är man ganska det här var jag inte förberedd på det. Nej. Jag trodde inte att det var på det här viset det låg till. Cruising i fruktdisken på ICA.
Alltså om det är en återkommande kärlekskompis, ja, så är de sällan gifta och har barn. Men är det så här one night only, one night only, då är det ofta som de vaknar och bara, åh herregud, vad har jag gjort? Just det. Där får du barn, puff, sen är de borta. Faro, har några parkeringstips att bjuda på den här morgonen också? Ja, det har jag. Stämmer det att du har knäckt koden? Hur man undviker en p-bot? Ja, jag kommer på det absolut bästa tipset. Grejen är den att jag har ju i många tillfällen blivit kritiserad för min körteknik. Ja, tack. Och inte minst av Titti Schulz, som jag skulle vara gullig att köra hem efter julfesten. Och då började det gapas och skrika sig i baksätet. Du, jag var jätteglad ända tills du gjorde en U-sväng och körde upp rakt emot mötande trafik. Då fick jag viss stress. Och då ska vi komma ihåg att Titti är ändå specialist på när det gäller att köra över refuger och mot enkelriktat. Vet du vad? När jag var nyinflyttad i Stockholm, och jag tror att det fortfarande var 90-tal. Sen har det aldrig hänt sen dess, men det här gör ju du dagligdags. Nej, men inte dagligdags, men jag tycker så här att man ska ha ett convenient körsätt där man ser så här, här finns en väg, ja då kan jag förmodligen köra på den. Mm. Och nu säg är det så här, till dem som vi mötte, du. Stockholm och andra halvstora städer har ju problem med parkering. Det är svårt att hitta parkering i staden. Framförallt i Stockholms innerstad. Jag åker ju inte tunnelbanan, utan jag föredrar ju att åka min Volvo V40 som är min lilla kärlekspärla. Ja. Och då har jag kommit på världens bästa parkeringsteknik. För det här funkar jämnt. Mm. Parkera på det absolut konstigaste stället du kan hitta. Och gärna diagonalt. Sen, det här är på riktigt. Sen tar jag ett papper och sätter upp i vindrutan. Obs! Filminspelning pågår. Och så låter man det stå där. Och den har stått flera timmar. Och då ska du gärna parkera till exempel mitt i en rondell. Går jättebra. Du kan parkera på trottoaren. Gågata. Och så sätter du upp den här. Obs! Filminspelning pågår. Har du lärt dig det här av Carola eller? Nej, Carola glömde sätta upp den här skylten. Så gjorde prinsessa Madeleine också. Men hade Carola och prinsessa Madeleine, när Carola parkerade på fruktdisken på NK, då var det liksom parkerade hon på fruktdisken? Ja, nej men typ, det är så hon kör. Ner. Man ser dem, de står ju med sina de här doserna, p-vakterna, och då har de ju olika koder för, det får man ju på den här gula remsan sen, vad man har gjort för fel. Och du är nog inne på någonting, kan de inte liksom hitta, det här är too much, jag måste släppa det här. Ja, men om det är så, för grejen är så här, det är ju när man har fulfel parkerat, när man står på lastplats eller man står utan att stoppa i biljett, liksom tror, det är ingen som märker något. Då är de där och bara, men är det för uppenbart? Det är som när man ska snatta. Om man ska snatta, nej, då går man in i... sånt tips. Ja, men, nej, men tipsa inte om. Men jag kan berätta. Det här ska man absolut inte göra när man snattar. För det här är jag med mig själv som jag jobbat i butik. Om man går in så här, hej, hej, jag tar den här bara, hej då. Du vet. Det är ingen som bara, stopp på belägg. För de, jaha, han skulle väl ha... Det var nog, du vet. Jag jobbar, ett av mina tidiga jobb, det var på Åhléns för många, många år sedan. Då kom det in två byggkillar. Hej, hej. Tog ett helt ställ och gick ut. Och jag bara, ja, hej. Och sen kom min chef och bara, vad är mascarorna? Jag bara, ja, det var de där byggkillarna som tog det. Hon bara, vilka byggkillar? Ja, de där som inte vet, alltså, nej, de, byggkläder. Ja. Men vad gör byggkillarna med en mascara? Nej, men inte vet jag om de skulle bygga om något eller det. Ju mer uppenbart man gör det, det är samma sak med felparkering. Parkerar du mitt på Sergels torg, du kommer aldrig få en p-bot för det. Får jag bara fråga, här nu rent praktiskt då, ska jag plasta in den här lappen som du står filminspelning pågår på? Eller tar jag bara en vanlig papperslapp? Skriver jag för hand? Har jag printat ut den? Nej, men grejen är så här, om du overdo it och plastar in den, då måste du tagga typ så här, kanske Strix eller Meter eller Svenska Filminstitutet. Mm. Om du skriver den för hand, då kan du tagga typ Uppdrag granskning eller något, så att det verkar som att det är skjutjärnskola. Okej, jag skriver filminspelning och så skriver jag... Stör dig! Filminspelning pågår! Får jag bara fråga, behöver alltså inte de här produktionsbolagen betala p-avgift, utan de får parkera hur de vill? Nej, men grejen, ja, för att det finns alla älskar kändisar och alla älskar media, så att då tänker de ju så här, åh, det här är spännande, det här vill vi inte ge någon p-bot på. Man kommer inte undan om man bara skriver, hej, det är Lill-Babs. Jag är bara inne och handlar lite. Jag ska bara pipa in och köpa ett överlack. Jag är tillbaka om 10 minuter. Max. Kramis. Kramis. Hashtag selfie-frågetecken. Jag har gjort det.
här nu. Filminspelning pågår och så ska jag säga Sune i fjällen skriver jag under. Perfekt. Sune i fjällen. Men den är gjord redan. Ja, men det här är fyran. Jag kan tipsa en av mina närmaste vänner Kevin Örebro som samlar på parkeringsböter. Ställ dig mitt på Conventum eller mitt i rondell eller rakt diagonalt över gångvägen. Ja. Då får man inte p-bot. Jättebra. Ja, jag vet inte om vi ska uppmuntra till det här, men nej, men in case of emergency, vi har alla varit med om den här situationen. Man ska åka på teater eller man ska åka på någonting och man måste vara där. Mm. Kommer dit. Det finns inte en parkering så långt ögat når. Man cirkulerar varenda p-hus fullt. Vad gör man? Det här är inget är rekommenderat att göra dagligdags, utan det här gör man in case of emergency. På riktigt, jag ska ju till Stadsteatern i Stockholm ikväll. Tycker du att jag ska parkera min Volvo på Sägelstorg? Nej, men då kan jag tipsa dig om vart du ska parkera när du ska till Stadsteatern. Var man felparkerar då? Då felparkerar du mellan sceningången och huvudentrén. Så finns det ett litet prång, det är en trottoar. Ja, just det, där parkerar du. Mm. Och så ställer du bilen diagonalt. Ja, det var ju dumt att vi sa det här i radio nu, för nu kommer det vara fullt där ikväll. Men får jag fråga, han ska bara liksom ställa diagonalt, för det ska se ut som att Roger har sladdat upp typ en handbromsvändning, slängt i. Ja, men fan, jag jobbar där, jag är med i pjäsen. Ja, men grejen är, du är liksom Johan Rabeus som ska upp och mata på Romeo Julia. Det får inte se ut som att du har smygparkerat. Det är enda tumregeln. Mm. Det får inte se ut som att du bara jag ställer mig här. Din Volvo har ju lite så här, jag jobbar på kommunen aura också, ja, så vet, du skulle kunna lite köra. Gatusopning pågår eller bara hemtjänst. Det ser ut som en hemtjänstbil. Hemtjänsten har ofta röda Volvo kombi. Och du kan ju försöka slänga in olika grejer i bakluckan som ställer en rullstol en sån här, vad heter det, en sån här som de har och går med. Släng in några gamlingar i baksätet bara. Du kan få mitt gamla gips också. Jag kan ska, det kommer hela, se komplett ut. Hela du, Roger, har ett sånt här. Jag jobbar på kommunen aura. Tack snälla. Hämtning pågår. Faro, där är tiden ute. Nej, jag blir lika ledsen varje gång. Vi tar med oss de här tipsen. Tack för den här morgonen. Ja, puss puss, hej då. Energy. Hit music only.